så här kan ni inte ha. Ni får se över den här modellen för att det är liksom... Alltså, vet du, jag ser jätteont i fötterna. Vi borde ju ta en taxi istället. Det är helt enormt. Nej, men vi sparar ju 50 pix på att ta tåget. Ja, jo. Det är ju varsin...